affärsform är ju en mängd val som vi gör på Trafikverket. Vi exempelvis väljer vilken entreprenadform, vi väljer graden av samarbete, vi väljer ersättningsform och vi väljer hur vi ska utvärdera. Idag när vi gör upphandlingar så försöker vi ännu mer än vi någonsin gjort att just gå till marknaden redan innan vi gör själva upphandlingen. Och det innebär att vi gör marknadsdialoger. Vi försöker hitta en lösning som gör att vi försöker förstå marknaden är. Hur är förutsättningarna? Om det är en entreprenör, konsult eller materialleverantör. Hur är förutsättningarna som vi då genom att kunna och känna till dem kan göra att det blir bra affärsupplägg som gynnar både oss och den som är leverantör? Så vi bjuder helt enkelt in marknaden till en dialog. Och här är vi oerhört noga med att vi tar vår roll som myndighet. Vi följer såklart alltid den offentliga lagstiftningen så att det är likabehandling, det är såklart objektivitet och utifrån likabehandlingen så bjuder vi helt enkelt in öppet till den dialogen med den marknaden som vi ser skulle kunna vara med och hjälpa oss att genomföra jobbet. Hos oss är det ju aldrig bara pris eller bara pris och kvalitet. Därför att när man gör ett jobb åt Trafikverket eller lämnar ett jobb åt Trafikverket så måste man ju alltid klättra över ribban och det är själva kvalificeringsnivån. Och de som klättrar över ribban, där kan det vara pris och kvalitet eller pris. Så en anbudsutvärdering går helt enkelt till så att vi såklart tittar på det som vi får som erbjudande från våra leverantörer. Och vi värderar ju alltid utifrån en förutbestämd modell för att också igen säkerställa likabehandlingen. När vi väljer affärsform så utgår vi alltid från några frågor. Vi utgår alltid från komplexiteten. Och en komplexitet handlar exempelvis hur förutbestämbart är det? Vet vi förutsättningarna? Vi utgår från osäkerheter och vi utgår från frihetsgrader. Så frihetsgraden leder ju fram till kanske entreprenadform. Är det en utförarentreprenad, det vill säga att Trafikverket tar då risken genom att vi konstruerar, vi designar, vi tar fram mängder till att å andra sidan kanske utföra som nästan en funktionsentreprenad eller det som man ofta pratar om totalentreprenader. Där man då lägger ett designansvar hos en entreprenör. Sen gäller det här med frihetsgrader även på konsultsidan. Det vill säga att konsulten får ju förutsättningar från Trafikverket när man då ska projektera en lösning. Det vill säga i vilken miljö ska den här lösningen fungera. Och det ger ju också olika frihetsgrader även för själva designprocessen. Innovation eller som vi säger också annan nytta är ju en av de här sakerna vi alltid funderar på när vi väljer affärsform. Det vill säga det här projektet vi nu ska gå in i, kan vi tack vare projektet gör någon form av förflyttning. Kan det hjälpa oss att utveckla våra processer? Kan det hjälpa oss att utveckla ny teknik? Och samtidigt så måste man säga att ibland så är vi ju inte heller ute efter nytänket i den bemärkelsen innovation. Utan ibland är det bara liksom producera enligt en känd lösning. Men ibland vill vi verkligen stimulera att hitta nya lösningar. Och det är ofta då vi också väljer att använda pris och kvalitet när vi utvärderar. Samarbete så som vi ser det och som vi också ser via vår undersökning och till och med forskning är en av de mest resultatdrivande faktorerna som finns. Och när jag säger resultatdrivande så är det både för att få en bra leverans men det är också resultatdrivande både för leverantörens lönsamhet och för vår egen kostnadseffektivitet. Idag när vi pratar samarbete så säger vi att samarbetet börjar långt innan vi har ett kontrakt. Och långt innan så menar jag exempelvis att vi genomför marknadsdialoger, vi tar in synpunkter. Samarbetet fortsätter ju sen såklart genom hela processen. Och det jag verkligen vill highlighta det är att vi nu i våra kontrakt inför något vi kallar en etableringsfas. Och i den etableringsfasen så kommer vi fram till en samarbetsplan. Och vad är en samarbetsplan? Jo, vi kommer överens om gemensam målstyrning. Vi kommer överens om hur vi ska hantera allt det här som alla vet faktiskt kommer hända. Vi kommer ha olika uppfattningar i ett antal frågor kanske i projekten. Och då gäller det att hitta arbetssätten för när det dyker upp så ska man så smidigt som möjligt kunna lösa detta. Och sen såklart riskhantering och så vidare. Det här ska sedan leva vidare i våra kontraktsarbeten. Men jag har några saker jag skulle vilja skicka med till oss alla, oberoende av vilken roll vi än har. Om vi är projektledare på Trafikverket eller om vi är inköpare eller om vi jobbar som entreprenör, som konsult, så vill jag skicka med några faktorer som alltid fungerar. Och det är tydlighet och att skapa förutsättningar för varandra. Och ett sätt att skapa förutsättningar för varandra är ju att vi måste ju vara tydliga i våra förfrågningsunderlag.
exempelvis. Vi måste vara tydliga i hur vi ska hantera saker när vi inte är överens. Och när vi är överens. Och som leverantör så behöver vi ju få en tydlighet, eller från leverantörerna behöver vi få en tydlighet som handlar om att prognosframförhållning, hur kommer kostnaderna vara, leveranstider och så vidare. Så tydligheten är jätteviktig. Och det som är så oerhört viktigt och som vi alla ser och som vi alla är så överens om, det är att genom samarbetet så utvecklas vi tillsammans. Trafikverket kommer klara sitt uppdrag och alla ni som leverantörer kommer också klara ert uppdrag.